Bara så att du vet så vill jag ha barn. Jag satt där kaffe. Du satt i halsen. Man ska snacka, garva, pippa och laga mat då. Strömstedts är tillbaka och pratar relationer med kända par. Undrar om hon kallar Stefan Löfven för regeringen eller om hon gör det. Det var ett väldigt passionerat kärlek med tanke på att ni ändå valde sen att leva tillsammans. Det var inte självklart, det var det inte. Det här är något mer än vänskap. Tillsammans med Strömstedts, ny säsong 28 februari på TV4 Play och TV4.